Tommy har med fot. Ganska härligt att ha en kille som kan hålla till med att låta på lite. Den där killen är lite rolig, Jonas Gustafsson, men det är proffsen. Jag hörde att de slog om ganska tidigt. Och det kan ju vara så att de vill känna sig för. Man kan ju tycka liksom att det är ena banan är en kilometer lång och den andra är en och halv. Oj, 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 oj. Men hallå där. Ja, Mattias är liksom superduk. Torn inte här, ja, det har vi förstått. 242 in på den här KTM-en. Fan, går de så fort? 252 ut och 249. Det är en god åkare. Ja, vad säger du nu då? Har du fått reda på det? Nej, det är snabbast. Det är snabbast. Vad? En gång till. Ja, men det är så. Ja, vet du. Hur fort är det då? Det är 250. Hur gick det? Hur det var det äckligaste jag gjort i hela mitt liv. Ja, det var så va? För det är bra du höll i då. Ja. Ah, vad kul! Ja. Ah. Ah. Ska du ställa i kö eller vill du? Nej, jag ska pausa. Ja, kan du. Fy fan. Så jag har slått sen. Sen kan det vara skillnad på minnen faktiskt. Åh!